härlig seger mot Malmö, kanske oväntat om man ser på pappret innan. Vad säger du, Omar? Nej, men det är kul med 3 poäng. Vi har en bra match rakt igenom, tycker jag, och vi förtjänar segern. De blev lite ställda av man-man-trycket där i början. Utdelning direkt. Ja, det stod 3-0 rätt tidigt. Så det var en bra, vad ska man säga, grund att bygga vidare på. Så jag tycker att vi gediget rakt igenom. Ser du ett vackert 2-0 mål efter en utspark från Alireza? Berätta lite om målet. Nej, men det är lång utspark. Deras försvarare missbedömer lite. Jag täcker bollen bra och det är en form av konstspark, stolp in. Så att någon kallade det drömmål, jag vet inte, men något i den stilen. Hur tänkte du när du skjuter iväg? Ser du luckan där eller går det bara på känsla? Jag går på känsla och ser luckan. Men du har ändå så skapat lägen här på senare tid och ändå inte fått utdelning, men det måste vara skönt att få utdelning för en gångs skull. Ja, så är det ibland, det är fotbollen. Vi jobbar hårt för att kunna skapa så mycket som möjligt, och vi gör det också i de flesta matcherna. Men det har varit tufft många gånger, det har varit mycket stolpe ut, men idag lossnar det och det är skönt för alla. De första 30 minuterna var krävande, kan jag tänka mig, rent fysiskt. Det märks i andra halvlek främst. Ja, så är det. Och när man går på de kontringarna vi går på, det krävs mycket från oss forwards. Vi ska jobba upp, vi ska jobba ner, upp, ner, upp, ner. Så det är, jag är stolt över allas insats. Och jag tycker att alla förtjänar en klapp på axeln. Men förmodligen ett taktiskt drag som ger 3 poäng. Förmodligen. Men nu lever bottenstriden lite mer, Hammarby här näst. Vad behöver ni jobba med den här kommande veckan som kommer nu? Att tänka på oss bara och försöka göra det vi är bra på så bra som möjligt. En match i taget. Var ödmjuka. Det är egentligen det.